Please be aware. This is a public announcement from WG's Department of Psychology. Ghetto psychosis occurs when people lose contact with reality. This might involve seeing or hearing things that other people cannot see nor hear. These psychoses can often be seen in ghetto areas around Sweden. Movies, music videos, and lyrics can be leading factors to a ghetto psychosis. Som kör, finns en sanning i det där som ni hör. Diamanter på min nacke, gjort så kragen blivit blöt. Fyra kallar i bagaget, plocka fram dem för de sjunga som en tör. Pengar fått mig gå och ändra attityd. Italiensk textil definieras i mitt tyg. Hon älskar när jag styr, hon vill köra hela natten, hon är psyk. Så det här var första gången, annars brukar hon vara blyg. I skall, men det är inget ovanligt. Ingen har ju sagt att någon av oss lever lagligt. Svärd är toxic, sexigt, skadligt. Sluta ljug, för jag vet du föll för det var farligt. Wow. Som vi går, han ville spela hård men det där det var igår, ey. Han hade någon ghetto psykos tills den slår i hans vård. För vi står ju där vi står, ey. Som vi går, han ville spela hård men det där det var igår, ey. Han hade någon ghetto psykos tills den slår i hans vård. För vi står ju där vi står, ey. G-klass 6-5, kalla mig för brorsan. Har du någonsin varit min vän ens? 45 man long nose, kom och känn den. Den där klubben alla älskar, vi har stängt den. Jag hade nyss en upp, man är borta. Gjorde nyss en mille, den är dockad. Och jag hatar när min tabbe börjar blottas. Så det är klart jag måste ta en större storlek på min kofta. Jag är till man kille, skriver 333. Läcker glider strapped up i en GLC. Det är för många som är ute, de vill dra mig ner. Full gas mot vägen, blåser THC. Som vi går, han ville spela hård men det där det var igår, ey. Han hade någon ghetto psykos tills den slår i hans vård. För vi står ju där vi står, ey. Som vi går, han ville spela hård men det där det var igår, ey. Han hade någon ghetto psykos tills den slår i hans vård. För vi står ju där vi står, ey.